Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag säga grattis till de som har namnsdag. För er som vill veta den som har namnsdag om. Den kan inte alla som vet. Så jag tänker att jag ska söka upp det. Och så ska vi hälsa till de här andra som har namnsdag faktiskt. Så att vi väntar någon sekund och ber om ursäkt på någon sekund. Så ska bara söka upp som har namnsdag. Så, idag är det söndagen den 18 augusti 2024, vecka 33. Då är det två stycken som är namnsdag, två tjejer. Första, en som heter Ellen. Grattis på namnsdag, Ellen. Jag hoppas att alla som heter Ellen får en fantastiskt trevlig dag. Samma, och sen Lena. Grattis Lena på din namnsdag. Jag hoppas att du också får en fantastisk trevlig dag och ni två får njuta av fortsatt sommaren och ta vara på varje minut som finns och ta vara på livet. Jag hade faktiskt en lärare som hette Lena. Hon var min mentor på gymnasiet. Så att om du ser den här Lena så tjena. Här sitter jag och spelar in lite YouTube här nu. Jag hoppas att du mår bra. Det var länge som jag hörde av dig. Så att, ja. Jag hoppas att du mår bra faktiskt. Så att, ja. Men det där var familjevideo. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så syns vi i nästa video. Tjena, tjena. Eller, ciao, ciao.